Idag ska vi tala om en psykologiskt intressant person, nämligen rökaren som har eller vill sluta röka. Nästan alla som röker vill sluta, eller säger i alla fall att de vill. En rökare som just har lagt av är en person som har mycket lätt för att lura sig själv. Faktum är att man kan möta en person som har en tänd cigarett i munnen och hör denna person säga: "Tjena, en annan har lagt av att röka." "Lagt av? Vad tusan, du har ju en tagg i käften." "Ja, så den här, ja den, ja alltså den, ja det är bara, nej, det är ingenting." Det förhåller sig nämligen så att denna paradoxala figur verkligen tror att han eller hon lagt av att röka. Förmodligen har det gått till någonting i den här stilen. Under nattens hostiga timmar fattar personen A ett orubbligt beslut att lägga av cigaretterna och fimpa för gott. Nöjd och glad med detta beslut vaknar den nyblivna icke-rökaren upp och säger sig genast att det är tusan så mycket bättre man mår när man inte röker. Personen A studsar upp ur sängen, sjunger en dum stump i badrummet och tjobar och tjoflöjtar synnerligen överdrivet runt frukostbordet. Han belönar sig med 2-3 extra smörgåsar och läser ivrigt i tidningen annonsen om motionsinstitut, prisar den friska luften och ställer sig vid ett fönster för att andas och terroriserar under den stökiga morgontimmen sin familj med löjliga uttalanden om att alla dofter känns så mycket bättre när man inte röker, att smörgåsarna smakar ovanligt bra och att det inte smakar apa i käften som det brukar när personen A vaknar. Efter dessa fjantiga uttalanden går så personen A till jobbet. Där möter han sina arbetskamrater som tar ett morgonknaster och eventuellt en mugg ljusbrun varm vätska ur kaffeautomaten. Tjena mors, ropar personen A. "Här står ni och fusar i eländiga nikotinslavar. Nej, nej, tack, tack. Givet sig någon friskt källvatten. Nej, hepp, kunde tänka mig det. Nå, till arbetet, mina vänner, till arbetet." Arbetskamraterna beslutar naturligtvis omedelbart för att göra upp åtgärder mot denna trumpetande figur. Det psykologiskt intressanta sker nu med personen A där denne sitter på sitt tjänsterum. Han har inte rökt på 3 timmar och känner sig så frisk så han tror sig vara en vårbäck. Till och med den begynnande magen verkar smalare. I det ögonblicket tänker personen A, fast oerhört grumligt och förmodligen knappt medvetet, att nu när jag känner mig så här oerhört frisk och inte röker längre och inte har något surt i kistan utan tvärtom har ett skrin som spinner som en katt, nu kan det väl inte vara något fel på att ta ett knaster. Alltså bara för att pröva på, för att känna hur det känns, för att verkligen få klart för sig hur härligt det är att inte röka. Personen A försöker få låna en cigarett av någon arbetskamrat, men olyckligtvis har alla dessa blivit sura på honom för hans dumhurtiga uttalandens skull och hänvisar därför till det utbasunerade beslutet att inte röka mer. Personen A tvingas då uppsöka närmsta kiosk och köper där en liten jompa mässing eller, om han är försiktig, en liten prisse. "Jag tar bara en för att pröva på", säger han idiotiskt till damen i kiosken. "Resten kan man ju ha att bjuda på om det kommer någon rökare som tillfälligtvis har fått slut på sina cigaretter." "Vill han bara ha ett rök så kan vi ju alltid sälja cigarrcigaretter löst", säger damen i kiosken. Men personen A låter inte lura sig. Att bara köpa en stackars cigarrcigarett och en liten lusig matansas för 75 öre, det betyder att han inom en timme står där igen och stampar i kiosken. Detta inser personen A dunkelt. Han avböjer därför av hälsoskäl. "Nej, säger han till damen i kiosken, sådana där cigarrcigaretter, de är på tok för starka." Nöjd och grundlurad vandrar han iväg med sitt lilla paket och väl uppe på rummet tänder han igen och börjar genast ångra sig, bittert. Han får något surt i magen och pytonsmak i munnen. Han känner sig svag och eländig, och det är precis som man kunde tänka sig. Man borde inte röka, man borde lägga av. Och då kommer alltså en vän in på rummet och säger att vad tusan är det, du hade lagt av att röka. Personen avviftar otåligt mot vännen genom rök och hostar i dåerna. "Nej, det är ingenting. Jag har slutat. Det är ingenting." Förbaskat konstigt sätt att sluta röka på, muttrade vännen och går utan att komma ihåg sitt ärende. Personen A begriper nu att han är fast, att han har yrsel och att han aldrig skulle ha köpt det där lilla paketet för att pröva på.
att han känner sig urtaskig både till kropp och själ och vad annat finns att göra än att trösta sig med en ny cigarett. Nästa fas är förstås det omedvetna försvaret för detta återfall som kom redan efter ett par timmar från det definitiva rökstoppet. Försvaret går ut på att livet är kort, att han trots allt gillar att röka. Att stora andar som han har vett att bruka cigaretten som ett ofarligt njutningsmedel och personen A beslutar sig nu för att endast röka en cigarett efter varje måltid och inte ett bloss därutöver. Det blir en 4-5 cigaretter om dagen och den konsumtionsnivån skulle medicinskt sett vara tämligen ofarlig. Men det stannar ju inte vid det. Efter några dagar är konsumtionen uppe i samma nivå som förut. Många rökare som bestämt sig för att sluta har gjort det i den olyckliga situationen att inte ha en enda cigarett kvar i paketet. Rökaren tror sig bestämt veta att det finns en cigarett kvar i paketet. Han beslutar sig för att lägga av och ska med välbehag dra fram den sista cigaretten i paketet. Det ligger en hög viljenivå först för att lyckas. Och det är aldrig lätt. Det finns en italiensk författare som sysslade med hela sitt liv med att sluta röka. Vid hög ålder, och då fortfarande rökare, for han rakt in i en bergvägg med bilen och forslade starkt söndertrasat till sjukhus där han bad en läkare om en cigarett. Kommer aldrig på fråga, sa doktorn. Ja, det var synd, suckade författaren, för det skulle verkligen ha blivit den sista. Så dog den stackars mannen utan att någonsin ha fått uppleva sin sista cigarett. Många rökare påstår att de för att lyckas totalfimpa måste undvika att tala om det för omgivningen. Därigenom frestas en förtappad omgivning inte att bjuda på cigaretter för att få rökslutaren på fall igen. Å andra sidan kan de förstås bjuda på en hygglighet. En person som hemligen avlagt rökslutarlöfte och sedan börjat tjuvröka kan uppvisa de mest bizarra förändringar i sitt beteende. En man som till exempel hatar att gå ut med hunden kan plötsligt be att få gå ut med jycken så ofta att hunden sliter ner fötterna under de många och täta promenaderna. För en sådan tjuvrökare är inget tillfälle för ynkligt eller för kort för att ta en snabbrök ur sitt skrynkliga paket. Han eller hon flyttar i hemlighet detta paket från plagg till plagg, gömmer det i trappan, nere i källan och blir förstås vansinnig om några ohängda ungar i samma trappuppgång hittat hans cigaretter där de ligger, fiffigt upptejpade i taket i sopnedkastet på tredje våningen. En man som bett att få gå ut med hunden i avsikt att ta sin hemlig rök och därvid finner att ungarna snott hans cigarettpaket, han känner hela tillvaron braka ihop medan han går bakom den livliga och idiotiska hunden. En dylik promenad går ofta direkt till kiosken och om klockan därvid är över 10 och kiosken har stängt så finner vi en hundägare så fylld av svarta tankar och dystra känslor att fan själv skulle skrämmas på flykten. Metoden att sluta röka är många och de flesta lika dåliga. Ingen fungerar egentligen effektivt. En del säger att om man till exempel är villaägare så har man den fördelen att kunna gömma paketet längst in bakom oljetanken eller oljebrännaren. Denna metod gör det så obekvämt för rökaren att han till slut inte orkar gå ner i källaren och under stor möda gräva fram paketet efter en cigarett, att han till slut lägger av fusandet av pur lättja. Men så är det förstås inte. Ingen hinder är för stort för en svulten rökare. Han går gladeligt ner i källaren och skitar ner sig flera gånger per kväll tills han intalar sig att tvätträkningarna blir så stora att det inte är någon idé att ha det fördömda paketet bakom oljebrännaren. Varför han istället lägger i källartrappan tills han till slut bär upp det i vardagsrummet. En rökare är en person som kan stå vid fönstret och säga att herre gistandes vilket väder. I det här vädret skulle jag inte släppa ut en hund en gång. Gud vilken tur att man inte behöver gå ut. För att sekunden efteråt kämpa sig fram i vinden till kiosken efter att ha upptäckt att cigaretterna var slut. En annan variant på den ovanligt korta rökslutarperioden är den där rökslutaren ger sig till att fästa om och slå runt för att fira att han äntligen blivit av med den förskräckliga lasten. Det slutar som ni väl kan förstå oundvikligt med att han under ångestladdat och bullrigt skämt beställer in en fet cigarr eller kanske ett helt paket cigaretter. Och så var det just med det försöket. Fast jag känner en person som verkligen har lyckats. Han heter Oscar. För en tid sedan hade Oscar lunginflammation. Den var av så allvarlig karaktär att han lades in på sjukhus för kontroll. Båda lungorna var nämligen angripna.
En dag kommer det till hans säng en obehagligt glad och trevlig man. Han hälsar på Oskar. Ja, god dag, det här är Petter Krantz från röntgen. God dag, säger Oskar. Jo, det är så att vi har haft lite vadslagning på röntgen. Och det var så kul att få veta vem som vann. Ja, det är klart, säger Oskar. Kan jag hjälpa till på något sätt? Jo, vi vill veta om det är 60 eller 80 om dagen, säger den här ohyggliga Petter Krantz. 60 vadå? Stammar Oskar. Cigaretter förstås, svarar Petter Krantz. Ja, jag röker väl sådär en 10-11 om dagen, ljuger Oskar på rökarens vanliga maner. Ja, går man sen på fest på kvällen så kan det bli en 15-16 rent av. Jaså, jaha, jaha, säger Petter Krantz förstående. Nå, titta på de här plåtarna. Alltså, vanliga människor, de har ju lungor, men det här är någon sorts snorpåsar. Snorpåsar, stammar den stackars Oskar. Ja visst, säger den glade Petter Krantz. Alltså, det finns en liten röd fläck längst ner här på vänstra lunga, men den ska kunna röka bort, tycker jag. Jaha, viskar Oskar. Ja, sen ska ni få hem en liten låda av oss, fortsätter Petter Krantz. Jag menar, det blir lätt så obehagligt så här i fortsättningen när anfallen kommer. Anfallen, säger Oskar och sätter sig. Ja, det blir liksom kvävningskänslor, och kvävningskänslor är ju alltid obehagliga. Men då tar ni bara den här lilla sprayen och sprutar i halsen, och sen tar ni en taxi och kommer ner till oss, och ska vi rensa bort det värsta, och sen är det bara att åka hem och röka igen, sa Petter Krantz. Och sen dess har åtminstone Oskar inte rökt något mer. Jag tror det inte beror på medicinska skäl eller på ekonomiska, utan det verkar som om Oskar ville snuva den här förskräckliga Petter Krantz på den närmast oanständiga yrkesintresse för Oskars lungor.